Nej, men det var, jag mådde inte jättebra. Det var liksom mycket så drama hit och dit och så här. Och så gillade inte jag det här med att man var tvungen att stå med en. Alltså så här, jag ville väl ha mina val. Mm. Alltså så fanns det ingen val och så helt plötsligt så stod jag med Angelo. Mm. Och vi hade liksom, för att vi blev ihopsatta för att min partner lämnade. Då hade jag också liksom lika gärna kunnat lämna när han lämnade för att jag blev utan. Mm. Eller alltså så. Men varför tackade du jag? Och välkomna till ett nytt avsnitt av Eat Sleep Reality. Ja! Och vi är inte ensamma i studion den här veckan heller, utan vi har med mannen i sitt liv, tjejen. Hon letar, letar du fortfarande efter mannen i ditt liv? Ja, nej, kanske inte. Vi har med Filippa! Det här är andra gången du är med, Filippa. Varmt välkommen tillbaka. Tack. Det är alltid lika kul att ha dig här. Tack, detsamma. Ja. Så kul att få komma. Ja. Hur känns det att det här nu är igång? Du utför och har du åkt ut då? Mm, men det var väl på tiden kanske, tänker jag. Var det på tiden? Ja, gud ja. Alltså verkligen. Men du sa innan vi började recorda att du tyckte det var jobbigt att se på den här säsongen. Varför det? Alltså det har varit plågsamt. Varför? Ja, men alltså för att jag liksom när jag åkte dit då var jag liksom så stressad. Då hade jag precis sett klart liksom mitt egna bachelorprogram och det var liksom precis innan jag åkte så hade min final sänds på tv. Mm. Folk reagerar, folk skriver liksom tusentals DM. Okej, nu det är absolut inte tusentals men alltså, jo, det är många tusentals. Om dagen. Hype om att de tycker det ena och det andra och det var så synd och det la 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 la, du vet, sådär. Mm. Så att jag mådde inte jättebra när jag åkte dit och så var jag lite stressad så hade jag kanske inte mått så jätte... Alltså jag mådde ju prima ballerina under säsongens gång för jag tyckte att det var ett program som var kul att kolla på. Men sen efteråt så var det liksom mycket åsikter och mycket så. Mm. Och jag, alltså det var ju bara positivt, alltså så här positiva för min del, men det var väl typ så här, du förtjänar att hitta mannen i ditt liv och du vill ha pappa dina barn och du vet han skulle ha valt dig eller alltså sånt där. Mm. Tyckte du det var jobbigt ju... eller? Ja, alltså det var ju så här, det var inget elakt mot mig. Nej. Men det var så här, kanske jobbigt att höra för att det var ju inte så det slutade. Mm. Och så hade man ju liksom så här släppt det där. Alltså jag hade ju liksom gått vidare kanske. Och så bara blev man påmind om det. Och då var det så här, ja, lite jobbigt typ. Ja. Och sen så åkte man iväg och så hade jag precis liksom tänkt åka iväg för att göra en ny resa och öppna upp mig ännu en gång. Och så bara blev man påmind om det där och så var det var inte så här rätt timing. Mm. Och sen så tycker jag att man ser typ i programmet att jag kanske inte mår jättebra. Mm. Alltså så här, min hy blir förstörd för det värsta. Det har jag inte märkt, men det var ju mycket jag tror att jag hade svårt att förstå vem det var du verkligen gillade. Mm. Ja, vilka då? Av alla du någonsin dejtade, du gick ju om. Helt plötsligt så var det helt Angelo som var med i bilden, jag fattar ingenting. Men Angelo blev det ju bara av en slump för att min partner Sebbe valde att lämna. Just det. Ja, så det var inte så att jag och Angelo någonsin valde varandra. Vi blev ju liksom bara så ihopsatta som Varför ett par. Drog Sebbe? Sebbe mådde ju inte så bra, han tyckte att det var som ett spel. Ja. Som typ Paradise Hotel. Jag skrattar bara för det känns som att det kanske var han som hade den bilden. Det kanske faktiskt inte var så. Eller vadå, håller alltså, du med? Jag upplevde inte det där och då. Men när jag har kollat på programmet, då känns det som att jag så omedvetet har varit med i Paradise Hotel. Mm. Alltså verkligen. Mm. På vilket sätt då? Men för att det är väldigt så parvis. Och det är verkligen så, jag står med dig och jag står med dig. Jag hade ju tänkt att jag skulle åka dit och liksom dejta flera olika. Alltså inte för att jag vill göra det. Det var ju liksom någonting som jag var lite emot. Men det var ändå det man förväntade sig. Men så här, det blev ju inga dejtar runt. För att alla så fäste sig med en ganska snabbt. Oh. Är det också för att de då inte ville... Alltså fäste de sig för att de ville vara safe och ha någon par ihop sig med varje rosceremoni för att inte åka ut? Alltså det vet jag ju inte. Nej. Alltså det är ingen som har sagt någonting. Och jag känner typ att jag var inte riktigt med i det här paktgrejen. Mm. Alltså jag visste inte ens om att det existerade förrän liksom så här jättesent. Men vadå paktgrejen? Nej men alltså typ, det kom ju fram i något avsnitt om att så här, började prata om att typ Carl och Emmy hade lovat varandra att alltid hålla kvar varandra. Just och sådär. Mm. Jag hade ingen aning om det här förrän liksom flera avsnitt in så visste jag, fick jag reda på det här. Men får jag fråga, vad tror du på, alltså för att det är lite så här.
ett spel, då förutsätter det om att det faktiskt är ett spel att vinna. Ett spel brukar ju ha en vinnare och en förlorare. Man, varför tror du att, eller varför kändes det så? För det är ju uppenbarligen ingenting man kan vinna. Nej, alltså så här, det är ju kärleken. Men då handlar det väl kanske om att folk vill vara kvar. Om de bara lovar att välja varandra. Ja, nej, men det har ingen var de aning. Kära. Nej, men jag tyckte att det var skönt att jag åkte ut när jag åkte ut. För okay. då fick jag komma hem liksom, och så kunde jag må lite bättre hemma istället. Ja, du fick prioritera dig själv då igen. Ja, det låter som en sån narcissist. Nej, men det var så, jag mådde inte jättebra. Det var liksom mycket så drama hit och dit och så här. Och så gillade inte jag det här med att man var tvungen att stå med en. Alltså så här, jag ville väl ha mina val. Mm. Alltså så fanns det ingen val, och så helt plötsligt så stod jag med Angelo. Mm. Och vi hade liksom, för att vi blev ihopsatta, för att min partner lämnade. Då hade jag också liksom lika gärna kunnat lämna när han lämnade, för att jag blev utan. Mm. Eller alltså så. Men varför tackade du jag då till Bachelor in Paradise? Alltså det tog väldigt lång tid innan jag tackade jag. Alltså jag fick ju typ frågan ganska snabbt efter att vi hade spelat in Tjejerna avslöjar allt. Och så var det liksom hela hösten, hela så då, ska du vara med, ska du vara med, ska du vara med, vill du följa med, vill du följa med? Och jag sa nej. Och sen så var det väl liksom till slut... Alltså de lockade väldigt mycket med att så här, tänk om han är där, tänk om han är där. Man fick skriva en liten så önskelista på vilka man skulle vilja träffa. önskelista. Och så var det väl vilka var på din önskelista? Vilka var på din önskelista? Jag minns det, man får tänka att det här var så länge sedan. Alltså jo, det var ju verkligen ett år. Men någon minns mer det. Jo, men jag minns ju att Kristoffer Östman, eller Kristoffer Lerum var Kristoffer Lerum. Han stod vi ska gå in på det sen. För det var, vi ska gå in på det sen. Vad sa du? Vi ska väl gå in på han mer sen. Ja. Ja. Fortsätt med. Nej, men det var Kristoffer, och sen så kom jag med Pontus var med. Pontus Bäck som också var där. Men det var ganska liksom så, precis när vi möttes så var jag såhär, okej, han är kompis. Du friendzone honom direkt. Men visste du vilka andra tjejer som skulle vara med? Nej, alltså jag hade ingen aning. Den jag visste var ju René. Och så visste jag lite att hon hade sagt till mig att hon misstänkte, eller att hon hade liksom fått typ bekräftat på vissa, typ Alicia. Visst var det mellan dig och Alicia det stod sista rosen? Ja, precis. Ja, det var det. Ja, det var det. Det kanske var skönt att du åkte ut när du gjorde ändå. Jag säger det, var precis en lagom timing. Ni hade typ knappt träffats efter det då? Alltså i och med att det gick så fort. Hade ni träffats sen dess? Eller sen finalen? Ja. Ja, när vi spelade ju in Tjejerna avslöjar allt, då sågs vi. Just det, vänta. Det är min tid. Just det gick såklart. När var det ni åkte och spelade in det här? Det här i Mexiko? Ja. Jag åkte iväg i november tror jag. Förra året. Ja. Så det var ganska tajt, just det. Men vad heter det? För du var ju en av de första som kom in som liksom singel tjej. Ja. Vad var första intrycket av alla som var där? Alltså första intrycket var väldigt så här, gud vad alla är så trevliga, alla är så glada och wow, det här kommer bli supertrevligt, verkligen. Alltså så. Du fick ju direkt ögonen för Mr. Lerum. Ja, men han var ju liksom... Alltså är han king of Lerum? Ja, vad är det han säger? Att han är ambassadör för Lerum. Just det, så är det. Så det kan han absolut vara. Ja. Är Lerum en stor stad? Nej, det är väldigt litet om jag har förstått rätt. Ja. Men han är, alltså det är ingen överdrift att han älskar Lerum. Alltså det gör han. Nej, han älskar Lerum. Han älskar Lerum. Han älskar Finns Lerum. Inte en chans att han skulle flytta därifrån. Jo, fast det tror jag. Jag tror att vi ändå pratade lite om det. Och så här, jag fick någon fråga som jag tyckte var lite tråkigt att jag inte kom med på samma sopén. Där någon frågade mig, men skulle du kunna tänka dig att flytta till Lerum? Och jag var så, ja alltså om det är verkligen mannen i mitt liv. Så hade jag ju liksom flyttat för kärleken. Så länge det finns liksom förutsättningar om att jag kan ha ett jobb och liksom att vi kan uppfostra en familj där, så hade det absolut, då hade jag flyttat var som helst för kärleken liksom. Alltså det är så fint, jag gillar det. Men det togs inte med, så jag tyckte det var så sorgligt. Är du från Stockholm förresten? Gud nej. Nej, varför är du härifrån? Från Finspång. Finspång, men det är ju här i närheten då. Nej. Var fan är det Finspång ligger då? Det ligger typ 2,5 timmer härifrån. Åt vilket håll? Det är neråt. Neråt. Så att, typ Småland. Alltså mellan Linköping och Norrköping. Så Småland? Ja. Nej. Vilket land är det då? Östergötland. Östergötland. Ja, just det. Ja, fan vad nice. Ligger under Örebro. Men då kan jag tänka mig, eller vad sa du? Under Örebro. Ja, just det. Men då kan jag tänka mig, för då är vissa som är så här födda här brukar vara helt besatta av att aldrig flytta härifrån. Ja, men nu vill jag egentligen aldrig flytta härifrån. Nej, fast okay. Alltså om det är för kärlekens skull så absolut. Ja.
om jag har en karl som bara säger, fast jag kommer aldrig flytta från Skåne. Eller vad som helst, så flyttar jag till Skåne då. Ja. Inte av tvång, men av ifall tvång. Det finns jobbmöjligheter och familjemöjligheter. Just. Men du och, för du kom ju in och så tog du verkligen Lerum med storm, om jag får säga det själv. Men för han var ju liksom, innan det så var ju han liksom, jag kommer inte kyssas på första dejten, lalla, det hände. Ni parade ihop er snabbt. Vad hände sen? För det kändes, för jag var liksom så här, okej, de har verkligen hittat varandra. Ja, det kände jag också. Det var också min tanke. Ja. Men sen vad som hände sen? Sen så sa han plötsligt att han tyckte att det gick för fort. Men han sa inte det här till mig. Han sa ju det på en sammansuppé att han tyckte att det gick för fort. Och då hade jag liksom tänkt den tanken att vad det som har hänt. För jag märkte att han var lite så avig mot mig. Han var inte lika på som han hade varit innan. Och så tänkte jag ju fråga honom så här, vad det som har hänt? Eller så är det någonting som är fel. Men då kom ju det upp på samma spel innan jag frågade själv. Mm. Så då togs det ju framför gruppen. Och då så sa ju han att han tyckte att det gick för fort. Och att vi ska ju dejta andra och sådär. Och då var det lite så här, ja absolut. Men vilka andra ska vi dejta då? För alla andra är ju bara med varandra. Mm. Alltså, och så här, får ni ens dejtare att gå på? Ja, nej, men, precis. Literally, ni har inga dejtare att gå på. Och sen så blev jag lite rädd när han sa att dejta andra. För typ dagen innan så hade han sagt till mig att hans ex hade han ju träffat. Och eller alltså hans ex hade varit med i Bachelor något år. Mm-hmm. Så att det finns alltså en chans att hon kan komma in, för det är bara gamla Bachelor-deltagare. Just det. Och då så satt jag bara och tänkte på att, men gud, nu säger han så här för att han vill dejta sitt ex om hon kommer. Mm-hmm. Alltså det var typ lite skrämmande. Men ja, hon heter också Alicia. Så jag bara såhär, gud, ska alla tjejer vars namn Alicia ta dem som jag är intresserad av? Bli valda och inte jag. Men vad var, vad var det med Kristoffer, also known as Lerum, som du var så attraherad av? För det kändes som att han var liksom, han var så jävla. Förutom att han heter Kristoffer. Ja, fan vad sjukt, det är också Kristoffer. Ja. Okay, och Alicia. Ja, men jag menar, det var det vi pratade om nyss. Ja, men nämnde ni båda namnen? Ja. Nej, det sa vi inte. Nej, men sa jag i programmet. Jag bara, hur jobbigt att liksom, den här killen heter Kristoffer och han också eventuellt kanske väljer en tjej som heter Alicia. Det var lite skrämmande. Men vad var det med Lerum då? Nej, men alltså jag hade ju sett. Jag kollade lite på Julia Franzéns säsong när den gick. Och då så tyckte jag att han var väldigt så gullig, så sån nice guy, och jag gillar ju nice guy. Så han var också lite blyg som jag, för jag är så lilla blyga tjejen. Så jag tänkte såhär, men gud, vi kan verkligen så, han kanske är något för mig liksom. Han var så gullig. Ja, men nej, men då kanske man såhär blir lite bättre så. Ja, ja, ja. Alltså så. Men sen så tänkte jag väl bara, tyckte att han var snygg, trevlig, verkade trevlig. Jag hade ju aldrig träffat honom liksom. Men jag hade gjort ett försök innan. Jag hade liksom gått in och likat hans bilder. Alltså för way back. Innan jag visste att det här programmet liksom ens var på tal. Det är liksom ditt så kallade försök. Gå in och likea en bild. Ja, inte skriva. Nej, men det sa jag till honom också i programmet. Att jag hade gjort. Och han var så, då låtsades han ju obviously att han hade gjort samma. Eller att han hade lagt märke till det här. Man bara sa, nej, det hade du inte gjort. Absolut inte. Man sa det, vilket gjorde mig glad. Men när han liksom sa så här, ah, men det går lite för fort, vi borde dejta andra. Stängde du igen den dörren då helt? Eller liksom vad, för jag fattar inte varför du liksom valde bort honom sen. Och samtidigt fattar jag, men ändå inte. Alltså jag fattar. Nej, för det känns som det är något som fattas. Ja, jag fattar faktiskt. Plus på den. Alltså jag valde aldrig bort honom, tror jag inte. Bytte du och blev i par med Carl? Jo, men det var ju Carl som valde mig. Just det. Ja. Men du var ju ändå liksom, du var ju inte så till Carl bara, nej, jag ska nej, köra nej, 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 men alltså då ville jag ju ge Carl en chans. Mm. För att Kristoffer hade ju sagt till mig så, men gud, vi måste dejta andra. Och det var så, okej, men då dejta andra. Men tror du att men då blev det ju liksom inte så. För då var ju han lite så irriterad. Att men du ville ju inte heller rädda honom sen för att ha kvar honom. Nej, men han hade ju också sagt att han liksom mådde inget bra. Han ville hem liksom så. Och sen så tyckte jag att han körde lite som jojo med mig. För att så sa han ena dagen att så här, jag mår inget bra, jag vill åka hem. Välj inte mig på ceremonin. Mm. Och sen på minglet den dagen, då helt plötsligt så ville han bli vald. Då ville han stanna kvar. Och då var jag så här, för jag kan inte ha en partner som så vill ena sekunden och sen vill han inte andra dagen. Alltså så här, varför ska jag rädda honom om han egentligen i grund och botten inte mår bra? Mm. Nej, men jag tror också så här, hela den här, jag nu liksom bara förstår genom att prata med dig och med Kay. Det känns som att de var lite osäkra på hur de ville lägga upp det här programmet. Jag menar, om du kommer in och alla människor som ni gjorde, om man hittar varandra, då är det
kan det anses vara bra att man hittar någon direkt om man kilar stadigt med någon. Ja. Samtidigt som det blir inget roligt att kolla på. Nej. När man vill se liksom det här kärleksdramat. Mm. Så jag vet inte riktigt, så här, de kanske skulle ha låtit folk, de kanske skulle ha tvingat folk att dejta runt. Jag håller inte med. Jag håller inte med, för att jag tänker så här, varför det här konceptet har flygit och briljerat i USA är just för att om du går in och du får en riktigt bra connection med någon, men då ska du inte sitta där och sen tänka, ja, ah, men vi ska inte gå för fort fram, för vi ska fortfarande hålla det öppet. Det är där det, jag tycker det är där egentligen problemet ligger. För man ska ju utveckla relationerna och ni ska bli kära. Ja. Så att om någon ny snygg singel kommer in som inte har några skyldigheter att vara vän med varken tjejerna eller killarna eller whoever, kan säga, fast jag vill träffa Filippa. Och jag bryr mig inte att hon är coupled up med Lerum. Jag vill träffa Filippa, jag ska gå på dejt med Filippa. Och då, det är då relationen med dig och Kristoffer då skulle testas. Ja, och då skulle ju hela det här bli då dramat. Mm. Vad händer? Vad händer inte? Ja, så precis. Att egentligen att han säger så här, vi måste dejta andra. Det förstör ju hela... Alltså det förstör ju vad programmet är till för. Ja, men jag förstod ju liksom aldrig det. Varför, men tror du att det var någon som hade sagt det till honom? Du borde, eller tror du att var det något... Tror du att det var något som hände mellan er som han reagerade på? Eller tror du att det var typ en idé från produktionen? Typ, ska du inte testa andra också? Alltså. Nej, alltså jag tror att det var väl det han ville. Liksom. Eller alltså, så här, det kändes som att det var det han ville, för annars skulle han inte säga det, tänker jag. Inte för mig, jag känner att han säger att han aldrig kysser på första dejt och så gör han det. Då tolkar jag det som att han verkligen gillar. Ja, men jag kysser ju heller aldrig på första dejt. Alltså, det där var ju helt jag kysser alltid på första dejt. Ja, men alltså, jo, tack. Det är därför han inte har några första dejter. Nej, men precis, det är därför du är så locked with the ring and everything. Nej, men alltså jag, nej, men alltså vadå, min gamla säsong så tog du liksom till veckan innan finalen som jag vågade kyssa den andra Kristoffer. Jo, exakt. Så det menar, jag är väldigt blyg med det där. Det är inte jag bekväm med. Nej. Ni var typ den enda kyssen som jag tyckte också var naturlig. Alla andra är jag såhär nej, ja. Det var cringe. Men Eva såhär, okej. Men det var ju väldigt så liksom. Jag hade låtit ta tid och jag hade låtit sälja känna honom och då visste jag att det här är någonting jag vill. Alltså så, det gillar inte att bara så kasta mig och kolla liksom, se hur det gick med i leran. Vi kanske inte skulle ha kyss första gången, för det helt plötsligt gick det för fort och lalala och du vet. Jag började tänka om han kanske inte riktigt var där för att hitta kärleken. Alltså så här, och ville inte han chilla, ville vara med i TV vill och inte sola. Ja, och ville inte liksom gå in i någonting seriöst och sen behöva typ stå i att vilja avsluta det snabbt därefter. Ja, men så kan det absolut vara. Men alltså, man vet ju aldrig. Nej. Men jag gick i alla fall in i det för att liksom förhoppningsvis då träffa någon. Ja, men och då blev jag så jävla stressad över att så vad då går för fort? Alltså så här, känns det rätt så är det väl bara bra liksom. Ja, men för hur mycket tid har ni där inne? Alltså vi sanningen är ju att vi är ju med varandra hela dagarna liksom så. Jo, men det så de går ju, killarna blir hämtade typ sent på kvällen, typ vid 12 kanske eller vad nu klockan rinner ut över. Och sen så kommer de tidigt på morgonen. Så att det är liksom från typ kanske 7 på morgonen till 12 på kvällen. Hur många dagar har ni där inne i det här programmet? Hur länge nu när du åkte ut? Ja. Hur länge hade du då varit inne i huset? Alltså jag vet typ inte. Men jag tror, alltså nu kanske jag säger jättefel, men man har ju typ ingen uppfattning. Men jag tror att jag var där i kanske 2 veckor. Ja, men jag skulle också typ, så som jag ser det på, tänkte också säga 2 veckor. Ja. Så att alla kanske har 3,5 max vecka på sig. Ja, mer eller mindre. Det går fort. Det går fort. Det går fort, men det är väl själva tanken. Man kan inte liksom spela in ett program under 1 år och det ska vara liksom så. Exakt. Liksom nej, men, och det är det som får mig att inse om det här verkligen är rätt personer på rätt program. För att jag menar, du måste ju ändå ha folk som vill gå in och göra det där. Men hon, Oscar och Elin, de verkar ju bli kära. Eller ja, när hon säger sen att hon bara, jag säger att jag är kär, men jag är inte kär. Sa hon det? Ja. Men tjejerna berättar allt. Men de två känns ju som ett par som där de, ja. Alltså jag tycker den enda, just nu, från alla som är kvar, den enda som har någon slags äkta kärlekskänsla involverade, enligt mig, är Oscar. Att han är den enda, och det är one way street, tänker du? Ja. Ja.
Ja, mm. Och så tror jag, alltså så här, jag tror Bella gillar, alltså sen tror jag folk gillar varandra. Ja. Men så här, jag gillar också massa människor ute på stan. René och Simon, känner du inte att René är så här? Nej, hon är ju tillsammans med Jesper Bengtsson nu, så obviously inte. Ja, men Simon kanske gör något 180 liksom. Alltså, jag vet inte. Ja, det är 4 avsnitt men, kvar. Vad beror det på då? För att jag har ju min lilla teori om att, alltså så här, att eller vadå, hur upplevde du det förresten? Tycker du, har vi fel? Upplevde du att det var mycket, mycket mer kärlek där än vad vi nu säger att det är? Alltså jag, när på plats, jag upplevde verkligen Oscar och en hjärtkära. Ah, alltså okay. båda hållen. Alltså men det var väl att vi inte får se något. Ja, nej men precis. Men hur upplevde du Bella och... Men också jättetutterduvor liksom. Låg och pussas i poolen. Och Kayle och Michelle. Och, ja, men ligger bara och pussas i poolen. Det är märkligt hur de inte lyckas, hur man inte får den riktiga känslan. Nej, men, ja, men det kanske är för att alltså, produktionen kanske tänker så här, men det är inget kul att kolla nej, på. De har valt en annan typ av väg. De har valt den vägen som ingenting vägen. Ja, men precis. Jag tycker att det är konstigt att de inte heller tar med, eller visar titeln att vi inte sover ihop. För många tror att vi sover ihop. 100%. Och då frågas att jag det, men för det fick vi inte prata om i sinkarna. Nej. Att vi inte sover ihop. Hela den här veckan så har jag mitt hjärta alltså ömmat för Carl. Mm. Och jag vill så här, justice for Carl, för att tjejer har fuckat honom. Mm. Du inte så mycket känner jag, men jag tycker René borde få sig en liten sån smäll på fingrarna. För att hon för att killar får väldigt mycket skit för deras oärliga, slingriga svar, vilket de förtjänar. Ja. Men jag tyckte det var kul när René sitter och säger, nej jag väntar inte på någon. Klipp till åh, älskling, kram. Hoppar in i Simons armar. Allt klart, snipsas ut så var sagan slut. Med det. Varför blev det inget med dig och Carl? Alltså Carl pratade, han gav, alltså så här, jag var väldigt öppen för att ge Carl en ärlig chans och att nu ska vi se om det blir vi. Men det var lite så här, när jag väl började träffa Carl, då kom Kristoffer längre fram och han ville mer, vilket förstörde för mig. Och jag var så här, vad håller du på med? Och sen så var Carl väldigt mycket att han, när han väl pratade med mig, så var han väldigt mycket så att han jämförde mig och Kristoffer. Alltså vår relation med min och Carls relation. Så han var så här, han kunde säga så här, varför kysser du inte mig som du kysser Kristoffer? Och jag är så här, och jag sa Carl det. Ja, och då blev jag så här, fast det kan du, alltså så kan du inte säga, så då var jag så här, och så sa han typ så här, men jag vill inte kräva på Kristoffer på tårna. Alltså så här, vi kan inte gå för långt om inte det är okej med Kristoffer. Och då blir så här, då blev det jättesvårt för mig att öppna upp mig för den här karen om han då liksom jämför sig med någon som jag liksom kysstes för några dagar sedan. Alltså så här, då kan inte jag, då blir jag också påminn om att så här, men jag har kysst Kristoffer. Alltså så här, då är det svårt och helt plötsligt, jag är också blyg med kyssar, så jag kan inte bara slänga ut mig själv och kyssa Carl från ingenstans. Alltså det är jättesvårt. Och kanske speciellt ifall han inte heller vill ta, för du var ändå, kändes som du var ändå öppen för tanken ifall han skulle ta initiativet. Ja, alltså det hade jag nog, alltså det hade jag nog varit, men jag hade aldrig vågat ta det själv. Nej, exakt. Och sen så tyckte jag bara att det var svårt eftersom att det som han pratade om var Kristoffer, och jag var så här, men jag har aldrig varit tillsammans med Kristoffer. Vi har absolut kysst varandra och vi har stått i par. Men det är inte han och jag längre. Nu är det jag och du. Kan vi ju foka på det liksom. Men och då så Carl ville att du skulle kyssa honom. Ja men typ. Han ville typ att jag skulle så kasta mig över honom. Och det är svårt när man är liksom lilla blyga tjejen som jag. Alltså, du vet, och så här, du ville måste att han... Carl skulle kasta sig över dig typ. Nej, det är, nej, det är lite bad. Det var inte jag. Men man kan bara så här, lära känna varandra som att han inte visste att jag hade varit med. Eller typ släppa att jag varit med någon annan innan. Det är så här, ni hade inte, om ni hade gått på dejt med någon främling på stan, då hade inte ni velat sitta och höra hur han liksom, ja fast du har varit tillsammans med nej, såklart. Alltså, och börja prata om varandras ex. Det är inte så jättekul. Nu är inte ens Kristoffer mitt ex. Jag menar så här... Nej, men jag fattar vad du menar. Nej, jag fattar också. Men var det, tror du det kan också ha att göra med att han såg att Kristoffer försökte igen? Och han kanske såg att det blev en liksom chans till en triangeldrama som... För Carl känns väldigt konflikt... Alltså, han känns som att han gillar när det är drama... där borta, men inte hos sig själv. Ja, han skrev ju de här frågorna. Exakt. Så att jag tänker att det kanske är därför att han ville inte hamna i den triangeldraman. Så därför han tog upp det så mycket, för han anade att någonting inte var helt... Alltså du inte helt hade släppt kanske Kristoffer. Ja, så kan det absolut vara. Alltså jag säger absolut inte att Carl har gjort något fel här heller. Men det var bara så att det var jobbigt för mig, och då liksom öppna upp sig helt. När han liksom påminner mig om någonting gammalt. Och därför liksom kunde du inte riktigt fullborda den chansen. Ja, nej, men det var svårt. Och sen så valde ju
Ja, exakt. Hur skildes ni åt? Det var ju för att Sebastian och du blev ihop då. Det var ju för att Emmy valde Carl. Ja. Hon fick ju välja innan mig. Så yes. valde hon Carl, så kunde inte jag välja Carl. Och sen så var det ju att jag skulle välja mellan Sebbe och Kristoffer. Mm. Och då skickade du Kristoffer? Mm. Nej, men det gjorde jag. Ja, exakt. Just. Men det gjorde jag ju det för att Kristoffer hade varit väldigt tydlig med att han ville dejta andra och lalla. Och jag var ju så här, jag stod ju med Carl. Så jag ville ju stå med Carl egentligen. Men så, det är så märkligt att så det var ju, då valde jag Sebastian, för jag tyckte att Sebastian var intressant. Mm. Och jag ville ju ge honom en chans också då. Så att jag tänkte så här, då behåller jag ju Sebastian så att jag kan kanske få gå på dejt med honom. Ja, men ja. Ja, så vid det läget så är du 100% säker att Kristoffer inte längre vill träffa dig. Där, nej, gud nej. Alltså, jag grät så mycket innan det här rosa menyn, för jag var så här, misstänkt att jag skulle få se på slutet och skicka någon liten kille hem. Och jag tyckte det var jättejobbigt. Ja. Alltså, verkligen. Men sen så var det verkligen jag som skickade. Nej det var inte jag som skickade. För jag tänkte ju då, jag valde Sebastian. Mm. Men det var ju René som stod med Kristoffer då, ja, vid den tiden. Och jag trodde ju då att hon skulle välja honom. Mm. För att han valde ju henne, så att hon då skulle få stå med Simon i framöver. Mm. Mm-hmm. Så jag trodde ju att han, jag trodde ju inte att någon skulle välja Angelo vid den här tiden. Så nej, då trodde jag ju att René skulle välja Kristoffer. Mm. Men då var, så då var du jätteledsen. Så då började gråta igen och bara såhär, då åker han ju faktiskt. Så, men det var inte mitt fel. Nej, gud. Alltså, nej. För det var inte min partner då. Men inte... och ni hade ju ingenting kvar då. Alltså jag tänker att precis. Hela rosceremonin handlar inte om att vem ska stå med för att vara kvar. Det skulle verkligen vara, vem är jag intresserad av, vem vill jag dejta eller bli kär i eventuellt. Ja, och om han har stängt dörren och gjort det för krångligt, så vill inte du heller vara där för den känslomässiga berg-dalbanan. Nej, och så vill jag ju kanske då inte eventuellt ta honom ifrån René då, om ifall René ville liksom vara med honom, inte vet jag. Ja. Men då, eftersom att jag hade sagt dagen innan på sommaren som pen att jag ville gå på dejt med Sebastian, då tyckte jag att det här var ju en väldigt bra läge. Att visa honom att jag vill verkligen kanske gå på dejt med dig, eller så här, ge dig en chans. Än att gå tillbaka till någon som har liksom gjort det ganska tydligt att han vill dejta andra än mig. Mm. Och då är det så här, det var det bästa jag kunde. Han föll på sin egna val på något vis då. För det var ingen som ville tydligen träffa Kristoffer då, efter då. Nej. Annars skulle någon ha valt honom. Ja, men precis. Vid det laget var precis. Det också. Jag blev i alla fall förvånad. Och det var ju, jag vet inte, det var väl Emmy som stod med Sebbe då, ja. Mm. Och hon valde inte honom då, hon valde ju Carl istället. Så det var ju hon och jag som bytte partner då. Exakt. Men, och sen så, när Sebastian åkte ut så blev du ihopparad med Angelo. Ja. Och den här veckan har vi ju verkligen fått höra i att så här, ja, lite olika saker om hur det här började. För någonstans säger han ju nu att ni har pratat så himla mycket innan, så ni har haft ett öga för varandra sedan innan, fast ni blev ihopparade lite automatiskt. Hur började er relation? Och vad var den? Det känns som att Angela har mycket brudar bakfickan. Ja, jo men tack. Det har väl kommit fram i tjejerna avslöjat att han hade, eller alla avslöjat att han hade skrivit till diverse tjejer, men han hade inte skrivit till mig. Nej. Jag hade ingen aning om att han skulle vara där. Jag misstänkte det obviously för att min chef hade sagt det. Men det är en annan sak. Fan vet din men chef det, om det? Ja, men för att de tränade på samma gym och han hade ju stått där och sagt att han skulle bli stor för han skulle göra någonting speciellt. Nice. Och då var hon så, Filippa, han kommer vara där, bara så du vet, för han säger att han ska göra någonting stort. Okej. Okay. Men vad var frågan? Vad hände mellan dig och Angelo? Hur startade allt? Varför var det riktig chans på romans? Det var ju ett litet strömavbrott. Ja, men alltså det var nej. Alltså det var liksom ingen chans. Jag hade redan insett där och då när alltså så här, jag ville ge Angelo en chans. Men det var ju då när jag skulle ge antingen Rose, alltså om inte Sebbe hade valt att lämna så hade jag förmodligen varit välja mellan Angelo och Sebastian. Mm. Och då hade jag varit väldigt kluven för att jag ville ju stå med Sebbe, men Sebbe håller på och chatta om Emmy och allt det där. Och så var det ju Angelo som höll på och liksom så, väl mig. Och jag var så här, jag vet inte om de tog med det, men jag tror de tog med det när jag bara sa, ja men nu vill du ha mig när du inte kan få Matilda. Eller alltså sådär. Mm. Så att det var ju verkligen så här att jag kände typ att så här, alltså, pest eller coolare. Ja men lite, jag vill inte säga det själv men lite så. Mm. Så sen så blev vi ju satta i par liksom utan att vi behövde göra det valet. Men så då alltså jag förstod ju att så här, det här är liksom inget, jag ville ju ge det en chans, men sen så fattade jag att det är klart att han väljer någon annan om det kommer in någon annan, för vi har liksom varit här och han har inte visat mig något intresse. Jag vet inte vad han sa där på middagen om att han hade
haft ett intresse för mig. Och jag var så här, jag försökte liksom backa honom lite där för att alla var så emot honom den middagen. Så sa jag typ så här, men vi båda har väl haft det. Mm. Men det, nej. Men, det, nej. Men hade, för det är det här jag tycker är lite intressant. För ni alla sitter och pratar om i programmet hur ni vill ge chanser till alla. Hur ni öppnar för alla. Hur ni vill lära känna alla. Men för mig, när jag går in i ett sånt hus... Mm. Och jag ser 10 olika killar. Hälften kommer rasa bort till att säga, okej, okay, jag är inte attraherad av de här typerna. Ja, men jag attraherad av de här killarna. Nej, men preferenser. Man har preferenser. Ja, ja. Jag undrar, för ni säger att ni är öppna för allt och alla. Jag undrar, hur kan man vara, alltså, finns det inget sånt? Så här, nej, men du kommer aldrig bli något, för du är antingen kompis eller jag har en typ. Jo, men precis. Ja. Ja, men det är lite svårt, för det känns ju som att man är så här tvungen att vara öppen för alla. Mm. Fast jag var inte öppen för alla, gud nej. Alltså verkligen inte, och det hoppas jag inte att jag suttit och sagt heller i tv-rutan. Nej, att det, jag vet inte. Det, jag var väldigt så inriktad på bara Kristoffer, så efter Kristoffer så var jag lite så uppgiven. Mm. Då kanske man gick och hoppades på att någon annan Kristoffer hade, jag ska. nej. Hade du verkligen försökt en gång nej, till med det hade jag inte gjort. Nej, det hade jag inte gjort. Jag kanske trodde det där och då, men alltså nu i efterhand så är jag klokare än så. Jag och Angelo, vi hade nog liksom inte, alltså så här, sen så blev det absolut en kyss i mörkret, strömavbrottet. Inte mer än så. Nej, och det var ju för att han låg i min säng och alla satt och hade jättemysigt där. Han låg i min säng, jag låg med en från produktionen och mådde skit för att jag ville gå och sova för jag var trött. Och jag bara såhär, fast Angelo ligger i min säng, hur ska jag göra? Jag vill inte gå in där för han ligger där. Och hon var såhär, nej men gå in och liksom ta bort, alltså såhär, ni kanske får en mysig stund. Jag var såhär, nej. Alltså jag... off cam? Ja. Ja, för det var ju strömavbrott. Det var ju strömavbrott. Så jag var det ett äkta strömavbrott? Ja, vad de säger att det var så. Ja. Det var ju helt kolsvart överallt och det var inga kameror och ingenting. Mm. Men så då liksom, så ville jag gå och sova och så låg han på min plats liksom. Jag visste inte vad jag skulle göra. Och så la jag mig därifrån. Honom. Nej, men då la jag mig där och så blev det en kyss liksom. Okay. Och det skedde väl naturligt. Mm. Men det var ändå så här, det var inte så att jag bara sa, oh, nu ska vi kyssas. Jo, men då kändes det ju lite bättre liksom. Ja. Så här, det gjorde det ju. Då var jag såhär, okej, men han, ja, men det här var bättre. Men det var ju inte så här att vi hade haft ett intresse av varandra innan vi blev ihopsatta av ett par. Alltså det var ju mest för att han var tvungen att hitta en partner, så valde han mig för att jag var det lätta offret. Offret också. Ja, men jag fattar. Ja. Fan, det är inte lätt in paradise. Nej. Alltså jag är jättekissnödig. Ja men gud, gå och kissa hjärtat. Ta kisspaus. Ta kisspaus. Tack. Självklart. Mm. Kommer snart. Jag har fortfarande en dröm att du och Carl ska bli tillsammans. Är den förgäves? Det kan jag inte avslöja. Det är klart du kan. Programmet är inte slut ännu, Carl är fortfarande med. Ja, just det. Fan. Spoiler. Fuck, marry, kill. Nej. Men, då har vi Mr. Lerum. Mm. Vi har Bachelor Kristoffer. Och vi har Angelo. Oj. Men gud, det är inte här olagligt. Vem ska du mörda? Vem ska du ligga med? Vem ska du kyssa? Men gud vad svårt. Jag vet, det är inte lätt. Det är alltså, därför fuck my kill är lika kul varje gång. Nej. Det var Kane hade svarat vid det här laget. Ja. Han var ganska gud, vilka fick han fick lite enklare. Han fick Michelle, Simone och Simon Zeta. Ja, men det var jätteenkelt. Snälla då. Ja, men vadå? För dig eller för han? Han ja. Ja. Nu fick du kanske en svårare. Okej, fuck my kill. Vilka väljer du? Du har återigen Mr. Lerum, Kristoffer och Angelo. FM kill. Jag hade nog spänningen är olidlig. Satan. Ja, det var väldigt, du får tänka länge du vill. Alltså. Faktiskt, du får faktiskt bara tänka till studion är över. Nej, den är över då. En kvart, 20 minuter. En kvart. Okay, jag hade nog svårt. jag hade nog 8 hours later. Det vet Filippa, du tycker det här är skitjobbet. Ja. Men det är så lite roligt. Men ja, nej, men det är en som är lätt. Kör då, säg det. Och sen så har vi kvar de andra två. Jag hade Mary Kristoffer Levi för att vi
Jag tycker att vi liksom har lärt känna varandra bäst och vi kommer överens väldigt bra. Eller alltså så. Ja. Mm. Ja, men du vet att så här, det livet skulle ändå funka. Mm. Just det. Mm. Precis. Men den här andra liksom, men kiss eller kill, Angelo och Lerum. Du är kysst båda. Var det kiss helt plötsligt? Ja, eller var det fuck? Nej, skoja. Ja, men för algoritmens skull så säger vi kiss. Men vi vet vad vi menar. Nej, men då hade jag ju nog alltså... Vem dödade du? Filippa, du är så jävla söt. För du vill verkligen inte dö. Du vill inte vara dum med någon. Men det är en lek, det är okej. Du får vara dum med någon, för du har inget val. Du tänker att du står med en pistol, våran pistol mot din huvud. Du måste. Det är inte, det är inget du vill. Nej. Och inte att ligga eller. Nej, det är fine. Det kan vara liksom så här tight mellan det. Förstår du? Så du är liksom frisagt ansvaret. Då hade jag fuck. Nej, kill. Jag hade kill till Lerum. Kill Lerum. Yes, fuck Angelo. För att han är så dålig på att ställa mig frågor, så han är ju inte intresserad av mig. Var det just så illa som det var klippt? Det var inte ens gått in. Det var det. Du var, vet du vad, så skönt för dig. Du var den andra som sa det. Var den andra som sa det? Bella var det först. Alltså som noterade det. Ja, just det. Ja, jag blev så chockad när det här liksom kom fram. Men hon sa ju det till mig när jag kom fram eller kom hem dit och bara, han frågade mig. Hon bara, nej. Men han gjorde ju inte det med mig heller. Det, så var, det var så ju väldigt skönt. Så. Det var ju en röd linje. Exakt. Då kan man inte sitta och säga så här, klippningen är dålig. Man bara, nej. Hur dåligt kan man bli klippt av två olika samtal? Men sen så tyckte jag att det var ganska kul att han kysste mig första gången, och så hade han precis avsnittet innan sagt att han aldrig kysst. Då hade de, det hade varit roligare om de hade klippt in när han säger det till henne och sen visat kyssen. Exakt, så. Exakt. Ja, och jag tar ju leder min försvarare. Jag tror att han bara inte tänker på det där. Alltså han förväntar sig att folk ska prata om sig själv, jo, som han gör. Den frågan han faktiskt ställde, det var ju den när jag blev ställd mot väggen. Så... körde din pappa Formel 1 på riktigt? Just det! Det var så. Det! Nej! Och han bara, Filippa tokmytta. Lögnare. Det var fan hårt. Hemskt. Ja. Men körde din pappa Formel 1 eller vad? Nej, nu har jag liksom fått svar på tal här. Han körde go-kart på hög nivå. Och han slog sådana som efter det blev Formel 1. Exakt. Han har vunnit mot sådana också. Ja, ja. Exakt. Just det. Ja, men det köper jag. Jag var också så här liten, alltså typ 6 år gammal. Jag ser väl inte skillnad på så här. Jag vet att pappa nämnt Formulett och så bara, oh. Ja, men Lerum, han är, ska vara ganska nöjd nu när han har fått svar på tal att det inte var Formulett. Ja, men jag får vara en mytoman. Ja, nej, det är otroligt svårt att vara förare i Formulett, så att det är inte så konstigt. Alltså man kan ju bara anta att någon säger fel. Alltså exakt. Det är det jag menar. Jag hade bara antagit att han en grej vet vad det är. Liksom. Nej, exakt. Det är bara förklara, typ, det finns jättefå sådana. Han kanske att, var något under. Alltså, det är inte som att du bara, nej men vi har varit i Monaco varje år och sett honom köra. Bara, Han har vunnit det här. All right, vi går in på Krilles fundering. Det är första gången vi gör det med en gäst. Christians fundering. Aha. Gud vad roligt. Okej. Spännande. Så det här är det alla får svara. Skulle du hellre vilja kunna gå på vatten eller kunna andas under vatten? Oj. Skulle man hellre vilja gå på vatten, eller andas? Säger jag säger absolut ointresserad av att vara under vatten generellt. Jag tror att jag kan andas under vatten, så jag skulle gärna vilja gå på vatten också. Du tror att du kan gå? Nej, jag skulle vilja andas under vatten. Jag vill andas under vatten. För att leva med fiskarna. Mm. Men jag hatar dem. Men för då kan inte jag dö under, alltså då kan inte jag drunkna. Fast jo, du kan typ det, för att du kan typ få tryck, utsättas för ett visst tryck. Men fuck off, nej, jag andas under vatten. Sluta, jag kan inte dö då. Perfekt. Okay. Jag tycker det är det sämre valet. Att jag kan gå land och rika om jag kan gå, eller land och vatten och rika. Ja, men då ska du orka gå så pass långt. Ja, men gå över Atlanten, lycka till, ha så kul. Vi kan sätta oss ner och fika. Du kan ha kaffekoppen i ditt knä. Man får ju speciella dejter att bära ut på vattnet. Man kan ju sitta på vattnet också då i sommar. Jag menar det, skitcoolt. Ja, jag tror vi vinner. Jag kan inte heller drunkna då, för att jag kan ju stanna på vatten utan bara. Jo, men då får ni aldrig heller bada och simma under vattnet. Jo, det, då kan, det. Det kan man ju. Okej, så ni kan välja. Vi kan dyka ner och se dig på havet. Känner du, går vi upp. Ja, jag kan bara simma över Atlanten.
Fuck you bitches. Det kommer ta 300 år, men ja, det kan du. Ja, det kommer gå fortare för mig, för jag kommer ha simfenor medan ni håller på att gå med era små små ben. Undrar om ni kan köra bil. Ja, men jag tänkte också, jag tror vi kan köra. Vi kan köra bil. Nej. Nej, men det är intressant. Om du var bankrånare, hur skulle du då maskera dig själv? Oj. Gud, jag skulle vilja anställa då, ni vet, en så här riktigt bra som en kö, så jag ser ut som en gammal, gammal tant. Och jag ser ut alltså, så här, som byter hela min näsa, som byter hela formen på hela mitt ansikte. Det är vad jag skulle göra. För då, alltså, lycka till kameror att hitta vem det var som rånade den stora, feta diamanten. Mm, smart. Jag kände bara generellt att jag inte skulle vilja vara maskerad på ett sånt sätt som gör folk rädd. Exakt, gammal tant, titta vad bra. Jag skulle vilja maskera på ett sätt så att de är såhär neutral typ. För att då kommer de att såhär göra det jag vill. Eller du kan gå in som dig själv, Christian Tellblad. Ja, nu kommer alla vara. Det var ju bara Christian. Det var Christian. Han är så snäll. Han tog med guran, vad trevligt. Varför tänker jag på att man skulle se som en clown? Det är ju typ dumt. Jo, då blir folk rädda. Ja. Då kommer ju folk alltid hata clowner. Vill man göra folk rädd? Eller vill man bara dölja sitt ansikte? Jag tror att hade jag rånat en bank så hade jag inte velat bli ihågkommen som att ha rånat en bank. Så obviously ska man inte säga att det är jag. Ja, exakt. Det är ju huvudanledningen till att man är mask. Men varför skulle man vilja göra folk rädd för masken? Det är det. Ingen sa någonting om att göra någon rädd. Nej, men det är det. Har du sett filmer om maskerar? De har läskiga masker. Clowndräkter och sånt där. Men det är ju bara filmer. De riktiga rånarna har ju inte det. De har bara rånat luva. Ja. Men gud vad okreativ man är då. Ja. Gud, man bara, hon som står bak bara, men gud vad tråkig du är. Kan du inte ha en roligare mask? Ja. Nej, men gud vad svårt. Men alltså det här var svår fråga, men inte tänkte så säga, jätterolig. Ja, men nu, okej, jag skulle säga, jag skulle gå lejonmask. Okej, toppen. Varför då? Du kommer ju sticka ut. Nej, men jag behöver inte förklara mitt var, Filippa. Och så kommer de lägga ut så här på efterlys. Såg ni mannen med lejonmask gå in på NK? Men de vet att han är kungen av savannen liksom. Han ska stänga. Perfekt. Ja, men då hade jag varit klädd som han Von Anka. Joakim Von Anka. Han förtjänar ju att få pengarna, för han är ju miljonär i alla ögon. Så du menar att det gillar jag. Det liksom passar in i hans brand. Joakim Von Anka borde bara få gå in till banken och bara ge pengar. Ja. Ah, okay, nice. Jag gillar det. Vilken karaktär från en bok, film eller tv-serie identifierar du dig mest med och varför? Joakim Von Anka. Den här är kul. Jag skulle säga Spider-Man. Nej, gud vad hemskt. Gud, jag har ju typ någon, fast jag minns inte riktigt just nu. Spider-Man sa du? Ja, Spider-Man Peter Parker är mest lik, tror jag. Söt. Det är också gulligt när man själv tycker att man är lik som någon slags action hero. Eller Ash Ketchum i Pokémon. Vem sa du? Ash Ketchum i Pokémon. Vet jag inte vem det är. Har du inte sett Pokémon? Men det var ju jättelänge. Jo, men Ash Ketchum glömmer man. Det där måste jag klippa bort. Nej, men alltså någon serie eller film. Alltså kan det vara otecknat? Ja, det måste vara en karaktär. För jag misstänker att du tänker på tecknade Spider-Man. Ja, exakt. Så, nej, otecknade. Ja, alltså, det är Spider-Man generellt tänker jag på. Ja, men då skulle jag vilja säga Blair Waldorf. Blair Waldorf. Det vill man ju säga. Men jag har absolut inte lika bra klassen som hon. Hon är ju hård som fan. Jag hade kanske sagt... Hård som fan. Sant. Men då hade jag sagt typ så här... Reese Witherspoon. Vill det goda för landet. Men hon är en skådespelare. Går inte. Va? Det går inte. Nej, men jag menar ju Legally Blonde. Du förstod ju att det var hon jag menar. Ja. Så du menar hon som, den hon spelar? Ja, precis. Ja. Och vem var heter hon? Det vet jag inte. Men Legally Blonde, det är allt som behövs säga. Så det är du alltså. Ja, men det gillar jag. Också speciellt du med hårfärgen. Ja, du börjar gå dit. Med kartar och lite lort sen. All right, då har vi sista då. Vilket personlighetsdrag är du mest stolt över? Och vilket är du minst stolt över? Jag är mest stolt över min snällhet, min skämslighet, min snygghet. Okej, minsta. Nej, det var bara ett. Nej, minsta. Jag skämtade, jag bara började. Det var det som skämtade. Nej, men jag vet inte, jag måste tänka också. Har du... Jo, men jag har mitt nu. Okej, kör då. Jag är mest stolt över att jag är nyfiken. Okej, minst stolt över då?
Nej, men vänta, jag har det. Jag hör. Minst, ja, men jag hade bara det positiva. Om ni kom på något får ni säga för det. Ja, så jag massor. Hur mycket tid har du? Inte på mig, ditt på dig själv. Han har mens, det är därför. Okej, men jag är klar. Den som jag är mest och stolt över är att jag är en väldigt fin och bra vän och flickvän och så till andra människor. Och sen min stolt över att jag är väldigt ibland väldigt dömande och väldigt så. Har du dömt mig någon gång? Säkert. Det har hon definitivt. Ja. Men hon kan ju vara bra. Ja, exakt. Det kan också, för det har hänt också att du dömer folk för bra och så visar det som att de är sopor. Exakt så. Ja, kan vara. Du då, Filippa? Alltså, jag är nog mest stolt över att jag är liksom så positiv och framåt. Och att jag alltid liksom har goda tankar. Eller alltså så här, vill alltid gott. Det hade jag nog sagt att det är det jag är mest stolt över. Och minst stolt hade jag nog varit över att jag... finns nog säkert några saker, men det är ju... Jag är nära på att hitta min minst stolt. Ja, det är så svårt för er att hitta någonting dåligt med er själva. Jag har en lista med mig själv som är jävligt dålig. Jag är också en perfektionist. Jag har lätt väldigt dålig... Jag tror inte att du tycker att det är dåliga grejer. Du bara säger det nu. Väldigt dålig på att hantera stress. Väldigt dåligt tålamod också. Det är fan, allt det här är sant. Nej, men... Jag tror att jag är min sämsta är att jag är ganska ego. Alltså så här, jag ser allt ifrån så här, sanning. Nej, men alltså, jag menar att jag är en väldigt fri själ, och med det är på det minuset att du är egoistisk. Jag liksom har, ja, men jag gillar inte ordet egoistisk. Men, jag gillar ordet att man sätter sig själv först. Just det. Det kan nog drabba andra ibland. Det är nog min sämsta grej. Har du kommit på något, Filippa? Alltså, men jag har en grej som jag inte tycker är så, eller fast alltså, jag vet inte vad ni är ute efter. Alltså, det är jättemånga vi saker. Vi är inte ute efter något. Men någonting som jag tycker är dålig på, eller så är så här, att jag, alltså jag tar också alltid, nu skyddar jag ju den här grejen. Jag tar också alltid tag i saker och gör saker och ting. Men ibland, alltså typ så här, om jag verkligen vill någonting, så kan jag ibland ha svårt att lösa det. Är det en dålig grej? Vad menar du? Du får förklara. Ja, men alltså, kan du ett exempel till? Att du kan vilja saker som du inte kan få. Nej, men alltså, eller? Så här, att jag kan vara så typ okreativ ibland kanske. Kommer inte på liksom en lösning på någonting som jag vet. Att du får det här är självklarhet. Ja. Lite sitter fast. Ja, men lite så. Lite så, jag så här, lite jag vill det här så mycket, men jag vet inte hur jag ska lösa problemet så att det blir så. Alltså, jag säga, ja, men jag fattar. Nej, jag menar alltså, om vi ska kombinera till ett ord. Alltså, att det kan sätta fast sig. Att det blir... blackouts. Eller? Nej, alltså nej. Det är svårt att förklara. Men jag tror ifall man lyssnar på din förklaring så tror jag man kan få en idé om det. Sen är det svårt att dra ner det i ett ord. Men jag fattar vad du jag menar. Jag fattar vad du menar. Men sen så är det väl typ... Nej, men du är klar där. Ja, jag är klar där. Det var, ja, var det var intressant. Jag gillade det här att vi körde kringsfundering med gäst. För jag kände att man... Det var väldigt bra fråga om jag säger det själv. Det skönt att få höra det. Så man får känna, man lär känna dig lite bättre då. Ja, bra. Hej, right. Du, Filippa, vi tänkte faktiskt avsluta. Men jag tänkte så här, har du någonting som du vill ta upp? Någonting du vill säga? Är det något du vill säga om Bachelor in Paradise som vi glömde prata om? Eller någonting annat? För det var kanske en missa fråga som du kanske vill prata om. Nej, alltså inte riktigt. Jag tycker ni har fått med det mesta. Men jag kanske skulle alltså så här, från mitt egna perspektiv så tycker jag absolut att Bachelor var roligare, eller alltså så här, bättre för mig. Just det. För att så här, jag tycker inte om att fokusera på att dejta flera. Jag gillar att dejta en och ha fokus på en, för då är det liksom så chans att man faktiskt liksom hitta någon. Men sen så gillade jag Mexiko väldigt mycket också. Alltså det var ju trevligt. Men det var lite så här mer stressigt. Och du vet så här. Ja. Nej. Men jag har nog fått med allting, tror jag. Hade du kunnat vara Bachelorette? Inte i nuläget. Okej, men det. Men vadå? Du dejtar någon nu? Är det ja, liksom... men det, kan man säga det? Dejtar du någon nu? Jag kan ju svara på det. Men jag har ju en partner. Om ni är de första som har. Men alltså, är du tillsammans? Nej, men Tessa? Gud. Ja. Men gud vad, you have a boyfriend. I have a boyfriend. Är det någon in the nation?
In the nation. In the bachelor nation. Alltså inte någon i Sverige. Jag bara, Sveriges nation, nej. Är någon in the bachelor nation? No, it's not. Aha. Jag bara så behövde åka hem och landa i Sverige. Och sen kom han där som en liten prins på... Inte rosor skulle jag inte vilja säga, men vi kan säga något annat. Tulpaner. Vi byter ut rosorna, vi skiter alla jävla rosor nu. Ja. Fan, vad kul. Ja, otroligt roligt att höra. Mm, det tror man typ alla... Kommer du visa upp honom någonting? Ja då. Ja då, det kommer jag absolut göra. Han står faktiskt naken. Han står inspektera honom. Fram med stoppen. Ja, exakt. Oh, nej, men jo, men det är jättekul. Alltså, jag tackar ju verkligen till TV4 för allt. För jag tror inte att vi hade träffats om inte jag hade varit med i de här diverse programmen. Så just det. För att vi träffades på nyår och det var tack vare för att några från produktionen var där och de var så kom hit. Och så bara kom man, alltså bara dök han upp där. Men så man liksom en gemensam vän till Nej, absolut inte. Nej. Men de som jobbade på produktionen kände väl folk som hade festen och då var han också där för han kände de som hade festen. Ja. Just det. Okej. Okay. Det där är så jävla små. Fan, vad härligt. Mm-hmm. Det är väldigt kul att du säger det. Det där är också en grej varför man ska också tacka ja till saker, för att det kan leda till saker man inte trodde att det skulle leda till. Men det gjorde det, och även fast det inte hade någonting med själva programmet och de du träffade där att göra. Nej. Förstår du? Alltså, det är så, alltså, väldigt roligt att det hände dig. Mm, så jag tackar ju Ljud-Alex från produktionen och Milla från produktionen för dem. Nice. För då har du fått mannen i ditt liv. Ja, men jag vill inte heller slänga med det ordet för mycket, för att vi vet ju fortfarande inte. Först måste du liksom komma en sån ring på just. Hur länge har ni varit ihop? Sen 1 mars. Gud vad kul. Mm-hmm. Men då, ja, exakt. Snart in på 1 år. Ja. Gud vad härligt. Vi har ju flyttat ihop. Ja, okay. Ni har också flyttat ihop. Ja, det är därför jag ska hyra ut min lägenhet. Just det. Är det. Nu börjar saker och ting. Nu börjar saker falla på plats här. Och ni är också första som jag säger det till. Så, så jävla kul. Och nu får alla våra 500 000 lyssnare höra det också. Nej, jag ska inte 500 000. Men hallå, fan vad roligt, Filippa. Vilka glädjande nyheter att avsluta podden med. Så alla killar som funderade på att börja skicka in DMs, ni kan avbryta det här och nu. Abort mission. Nej, men jag älskar alla kärleks-DMs jag får ändå. Så fortsätt. Jag får massa från så kvinnor och mammor och hej och hå. Så, alla önskar mig kärleken. Oh. Jag svarar också på alla DMs som skrivs till mig. Det är viktigt, det är jävligt bra. Hur svarade på det jäkligt snabbt igår? Jävligt snabbt. Men då kanske det blir en dubbeldejt för oss. Ja, men snälla, kan vi inte göra det? 100%. 100%. Gud vad kul. Oj, gå ut och käka lite på Apo. Perfekt. Jag älskar Apo, det är jättetrevligt. Jättetrevligt. Men då, alltså fan, grattis till dig. Grattis, Filippa. Tack. Och grattis till honom som får ha dig i sitt liv. Det är härligt. Och tack för att du har varit med här och gästat vår podd och berättat allt och vikt ut dig. Och självklart, om man vill någonsin få se vem den här filuren är, vad är det du heter på Insta? Filippa Maria. Filippa Maria. Har du andra, har du TikTok eller något? Jag har TikTok. Filippa Maria. Ja. Med 2 A på slutet. 2 A på slutet. Viktigt. Så in och följ Filippa där för att se den här killen. Det är jätteroligt. Och tack för att du var med idag. Tack snälla för att vi kom. Alltid lika trevligt. Alltid lika härligt att ha dig här. Och så hörs vi nästa vecka. Ha det bäst, tack för allt ni som har lyssnat. Hej då. Hej då.